Hallå, hallå, det är Jinx och välkomna till en uppdaterad snapshot för denna veckan. Det är ett snapshot 14W32D. Det som i David, det som i Dunkudde. Det har kommit lite uppdateringar sen vi körde A. A innehöll ju beacons. Oh, beacons, de innehöll armor stansen och vad innehöll? Jo, de innehöll ju de här borta. Jag fick lite kommentarer på att sandstonen, eller sanden, den här röda sanden, den här, att den kom för länge sedan. Och den kom i 1.7 i biomuppdateringen helt enkelt. Men jag satte den där för att jag ville få med själva sanden i de här. Men denna snapshoten och de tre föregående har det hänt lite roliga saker. Jag ska visa. Vi tar med oss den. Vi sätter den här, kan vi sätta den. Som sagt, det har kommit lite roliga uppdateringar. Bland annat med dörrar. Hej på dig. Så. Sådär. De har sagt att det kommer vara en feature less, men jag tycker det är bara feature more sen de sa att det skulle komma tillkomma mer grejer, men nu har det kommit massor med grejer. Vi har de vanliga dörrarna här. Man får tre stycken sådana för de dörrarna. Men sen har vi för Birchwood. Så har vi en sån här Birchwood door. Vi ska gå igenom alla de här dörrarna sen. Sprucewood har en ganska snygg vad heter det? Medeltids look över den här. Junglewooden däremot, den har en liten sån här mer öppen, lite fönster och här. Och den här, den är rätt snygg, den kan funka som fönster och lite grejer. Så ser de ut. Så vi tar och testar dem helt enkelt. Den har vi testat, men det kan vara en sak att poängtera. De här dörrarna som ni ser, de är ju en 3 pixlar breda, men om ni tittar här. De är inte 3D-utfyllda här. Som vi tar Birch-dörren här till exempel. Det ska vara någon slags fönster av något slag där. Jag har fans igång. Den ser ut så här. Vi har de här. Så ser den ut. Sen har vi den här lite mer medeltida looken. Och då kan man kan sätta dem så här. Så blir det som en liten. Ja. Den har också 3. Den hade någon. Nej, det var inte den. Men nu kommer den här. Vi ska bara täppa igen här. Så. Här ser ni. Nej, där har den inte en 3D look. Men om ni ser här nere. Så ser ni att det är en liten 3D-effekt i själva hålet. Här uppe har de det också här, men de har inte det på denna. Så här borde det vara en 3D-effekt också. Sen har vi den här för Acacia Dooren, och den är ju helt 3D. Jättefint, jättefint. De här skulle man kunna använda som fönster till exempel. 2 höga fönster. Om man sätter dem runt så. Så det var dörrarna det. Sen har det tillkommit lite andra grejer också. Som är väldigt saknade. Vi har ju de här. Har vi pinnarna? Vi har ju de här. De craftade man ju med sticks så här förr i tiden. Men det har de nu ändrat. Jag för mig man craftade dem så. De har nu ändrat det till att crafta dem så här. Oakfence. Vi har även Fencegate som är så här. Lite tvärt om. För Acacia Wooden så är det likadant där. Och det är såna och det är sån. Nej, här har vi Acacia Wooden. Titta. Mm-hmm. Vi lägger dem där borta. Så. Ser ni det? Vi har även
Nej, de ska vara mitten. Så. För acacia wooden, vad la vi den? Nej, birch wood menar jag. Så. Så har vi såna där. Och det är likadant på alla de här. Så om vi tar så och lägger in där så, så får vi sådana. Och så här ska vi se. Där. Så. Så har vi dem. Här börjar vi få massor med grejer i inventoriet som vi inte vill ha. Så vi kan placera dem så. Där. Perfekt. Det var... Ja, oh, men gjorde vi en... Den dörren tittade vi inte på, för det är ju dark oak-borden. Hur ser den ut? Ja, den är lite mer så här husig av sig. Nu börjar det komma sån här. Time, set, day. Så. Tjup, bunk. Så. Och det är ju likadant på den att vi har såna. Dörrar sätter vi så. Och sen gör vi så här att vi kastar ut lite skit här. Så. Så, så. Och så sätter vi den dörren. Så! Perfekt! Nu sätter vi där. Så! Och det är ju likadant på alla de här. Vi kan ju faktiskt köra hela vägen här. Då har vi såna. Och så... Nu ska vi se om man kan connecta alla de här. Så vi skickar ut dem så här. För jag vet att det var en bugg i de här också när de introducerade dem. Jag... Så. Och ni ser, de sammanfogar ju rätt. Men om vi tar en... vad fanken heter de? De heter Fens. Om vi tar Netherbrick Fence som är snarlik Dark Oaken, så ser ni, den är fixad. Den kombinar inte med de andra. Och det är rätt. Sen har vi de sten cobble. De här cobble. Och den ska den här inte heller connecta till. Så det var de grejerna det. Sen har vi ju det här. Den här höll vi på med sist ju. Om vi tar glas och sen tar vi lite gul. Då kan vi in med de här. Så det, vi kommer få nya dörrar. Vi kommer få nya fences och nya gates. Och det kommer bli så jädrans bra. Så, innan så... Så uppdateras inte de här, det tog någon sekund innan de uppdateras. Men nu uppdateras de direkt. Jag kan sätta en blå där. Och sätter vi en blå där. Jag tar en gul, ska den bli grön. Och den uppdateras till lila. Och så tar vi en blå där. Och så tar vi en gul där, så blir den grön. Den tar vi bort, så blir det vit. Och så där blir det rosa. Så. Sen upptäckte jag också en liten bugg i A-versionen som vi testade. Det är att man kunde inte aktivera de här innan. Inte jag i alla fall. Så om jag vill ha en haste så skulle man lägga in den där. Plup. Så får jag. Den har de fixat. Och sen har de fixat massor med andra buggar. Men det är fixat. Uppdaterat så du kan ändra den. Och då kan man göra en liten disco light som skjuter upp. Vi har nya fences, vi har nya dörrar. Och das was alles för denna snapshoten. Jag tror inte det hinner komma några mer uppdateringar på denna veckan. Men nästa vecka så är det ju 33 och då kommer en ny snapshot på onsdag förhoppningsvis. Och 1.8 närmar sig. Finns ingen deadline än på den. Men tills nästa gång så får ni ha det bra. Hej då!